Yeah. Turn on the lights in the window, let the candles all glow, so we all know Christmas here again. You can hear the bells are calling, it's an old familiar sound. Then we all know Christmas here again. Så man är trött på julmusik som finns. Det är samma varje år liksom. Man vill ju göra en ny klassiker. Först sa vi att vi skulle göra världens skitigaste julskiva. Sen vet jag inte hur skitig den blev, men hyfsat i alla fall. Vi är trött på det gamla och vill in med det nya, men bevara det gamla ändå. Liksom inställningen vi hade när vi gick in var ju att vi skulle göra den skitigaste plattan. Men det som överraskade, det var väl att vi insåg hur mogna vi har blivit i processen, kan man säga. Och vi är lite så, vi älskar det gamla men vi gillar det nya, och allt som giltiga står för, det är väl det. Det gamla i det nya. Young and old. Var det verkligen så att man gick tillbaks till rötterna lite grann, inspirationen? Det som verkligen väckte intresset för musik först, det var liksom Elvis och Dean Martin eller Tom Jones. Det blev så mycket av allt. Det blev, först skulle det vara skitigt och sen blev det jazzigt, det blev rockigt och riktig jäkla rock'n'roll liksom. Det blev mer av allt som vi hållit på med innan. Ja. Och det hade vi inte räknat med. I need your love for Christmas, please won't you come back home. I need your love for Christmas, please won't you pick up your phone. I need your love for Christmas, yes I need it now. Only you can make my wish come true. Vi hade väl kanske lite olika visioner, alla bandet sådär. Du var inne på att det skulle vara skitigt. Jag hade en vision att jag skulle vilja få det låta som att Phil Spector skulle producera Elvis 61 kanske. Ska vi köra? Ja, vi kör. Vi kan köra den som sticker ut kanske mest på plattan. Den är ganska jassig så här. När vi hade spelat in den så gick vi in i kontrollrummet och så tänkte vi, men gud, vad har vi gjort? Liksom. Men sen när bitarna föll på plats så tyckte vi att det var ganska bra. Den går så här. December is here with all the expectations again. And it feels like I've been waiting this whole damn year. The thing about Christmas is together all around. Together we celebrate. But it's Christmas time again, and we all get together, my friend. It's Christmas time all around. It's Christmas time again, and we all get together, my friend. It's Christmas time all around the world. Det som skiljer sig ganska mycket då mot för tidigare produktioner med oss, det är väl att den här plattan är väl nästan helt live igenom. Live inspelat. Vi står i samma rum, ser varandra i ögonen och vi spelar samtidigt från start. Det kändes verkligen som, speciellt på vissa låtar som Rudolph och Make My Wish Come True, I Want Your Love for Christmas. Jag kände det här liksom, det här groovet i kroppen, så att man nerven som man inte får om man inte spelar tillsammans. Jag hade jävligt kul att göra den här plattan. Det var liksom, det bara satt där, det bara fanns där. Det var, man ville bara ta om för att det var så jävla kul att spela. You can wish upon a star, but Santa's getting bald. He's been busy for 200 years.